Istället så går vi vidare till guld då. Du har en guld. Vi går rakt ut till guldet alltså. Men det var att de var alltså helt oskiljaktiga eller? Guldgänget. Ja, alltså de var helt överens om att de här skulle få guld. Så om du läser motiveringen. Jag läser allt vad jag kan. Guldet går till en webbplats som på ett elegant sätt knyter ihop generationer och synliggör sånt som tidigare varit glömt. Genom en lokal anknytning bjuder denna webbplats in till läsning. Guldet går till skuggorna från det förflutna. Grattis! I'm feeling great. I'm feeling awesome and I can't wait. Nu är det så att jag vet att de inte är här. I bästa fall sitter de hemma och skriver nationella prov. Eller förlåt, i värsta fall är det väl så. I bästa fall sitter de hemma och tittar på oss på webben. De har skickat oss en liten kort videohälsning för att berätta om sitt bidrag. Här kommer den. Vi är klass 9C på Lillons skola i 79 Örebro. Det är förstås roligt att hemsidan och våra bidrag från 9C och 9D är nominerade i webbstjärnans tävling. Historia är ett viktigt ämne. Därför om vi ska komma framåt måste vi veta vad som ligger bakom oss. Vi hoppas förstås att vi vinner. 1, 2, 3. History rules! Tack så mycket. Där vaknar man till. Men det var så att juryn kunde inte skilja ut en silverpristagare som ni redan vet. Så därför har vi faktiskt en till guldpristagare i tävlingsklass 7-9 med följande med motivering. Den lyder så här. Det är en webbplats om historiska skeenden med ett tydligt fokus. Genom att öppna upp hela sitt klassrum och dela med sig av sitt vetande i olika kanaler har eleverna bakom denna sajt skapat ett levande projekt. Den andra guldpristagaren är... Kom igen, berätta vilka är om de är historiepratarna.mobis.se. Varsågoda och grattis! Här kommer gänget! Ta den. Jag vet att ni kan prata. Så varsågoda! Ja, vi vill tacka alla som har hjälpt oss med podcasten i klassen. Och framförallt Adam Jönsson och Mattias Mähler som gjort allt möjligt. Och ja, speciellt alla som lyssnar på oss. För det är jätteroligt att få mycket respons. Och, ja. Och självklart vår klass också. Inget bråk. Nu får vi sätta det här i mitten här. Så får vi äntligen läsa. Så står vi lite så, det är inte med något upp så, ja. Nu skiljer vi de stridstupparna åt lite grann. Fantastiskt. Ni har gjort ett fantastiskt webbplats. Det är en sån här webbplats som man bara känner, wow, så enkelt och ändå så genialiskt att använda en podcast för att göra historieprat. Är det verkligen så roligt med historia som man bara vill liksom, kasta ut i världen? Ibland. Får man fråga, om ni inte hade levt på 2000-talet, vilken tidsepok hade ni då helst velat att leva under? Vad ska jag göra? Svår fråga. Kan det vara Fredrik och Skilde 1658? Ingen tidsperiod som ni skulle vilja ha levt i under? Det finns så många fantastiska, det går inte att välja. Man ska leva i nuet, så det var en väldigt dum fråga. Ja. Bra jobbat! Jättefantastiskt arbete. Grattis. Stor applåd.